onsdag morgon. Löpning med stavar. Som vanligt, jag gör inget annat för tiden. Löpning med stavar och skier. Ungefär den träning man gör. Men på lördag blir det annorlunda. Då öppnar spåren här i Östersund. Och det ser fram emot. Jag börjar faktiskt tröttna på den här älghusen. Men. Det är inget konstigt med det här egentligen. Så här är det ju varje år när innan snön har lagt sig. Så bara gillar läget. Så kör jag 2 timmar nu. Har varit ute en kvart. Det är kallt, det biter. Och det är en ny vecka. Häng på. Torsdag morgon. Och det är dags för lite hårdkörning här. Veckans andra. Jag körde intervaller på löpande den här dagen. Nu är det dags för fjällhus. Det är den sista gången i Ladängen för år i alla fall. Nu ser det ut som någon blåsig konstnär där uppe. Vi får se hur det går. Vi får väl trockla mig förbi det på något sätt. Om det skulle vara så. Men vi gör ett försök i alla fall. Kommer köra en gång från Gustavsbergsbacken med den. Och en gång från Ladängen som är på andra sidan. Det syns inte härifrån. Men jag ska komma upp, värma upp lite. Sen kör vi igång. Det här. Och en snål vind som blåser över Östersund. Det är bra faktiskt. Årsbästa i Ladängen. Men jag är ganska trött och lite halvtung känns det också. Så det båda gott. Det var precis det svaret jag ville ha av dagens pass här. Nu ska jag hem, luncha, jag vet inte, ta lugnt på eftermiddagen, kolla på lite dokumentärer om Berlinmuren. Det är 30 år sedan här nu till helgen som Berlinmuren föll och är vansinnigt intresserad av sådana där historiska händelser. Så det blir nog det. Sen är det mer träning eftermiddag, skijärg som vanligt och gym tror jag det blir. Nu ska vi ta oss ner här genom skogen. Hej! Hej! Nu är vi igång! Välkomna till Östersunds skidspår. Livet. Och frågan är om det inte är ännu lösare än vad det brukar vara här på försäsongen. Ja, det är nog rekord alltså. Ja, det är det. Nej. Det är första dagen också. Alltså. Exakt, vi ska inte klaga. Det är liksom inte så att man åker snö på natursnö just nu. Så vi ska vara väldigt nöjda att det går att åka skidor här. Det är skönt att slippa löpning med stavar faktiskt. Så ja, vi tuggar på här. De här killarna har kört impulser. Förutom Affe, för han tar bara kort hela tiden. Ja, jag tar ju kort här när vi vloggar. Ja. Vloggar i vlogg. Ni som inte vet det, så jag ansett Alfred till att vara min personliga vloggare här från och med nu. Så det är... Nej, det har ni inte. Jag sköter det själv som vanligt. Men nu skippar vi det. Nu snurrar vi runt här.
Jag på gymmet. Det var också dagens sista träning. Klockan är ja, 7 typ här fredag kväll. Mm-hmm. Och ja, ska jag egentligen bara hem och käka middag. Jag måste på handla först, jag har ingen ris. Jag ska handla, käka och sen avsluta fredagen helt enkelt. Imorgon är det vila, också jobba uppe på stadion. Dock, det kommer bli kul faktiskt. Kul att vara igång med stadion. Men vi säger så för nu. Ska se om man filmat något imorgon. Men vi kikar in någonting under helgen här i alla fall. Godnatt. Kyrkmusik, det är läckert på julen. Jo då. Är det redo för intervall? Jag kör tills ni slutar. Tänk om aldrig slutar då. Tänk om aldrig slutar. Välkommen till stan förresten, Viktor. Ja, tack så mycket. Östersundare. Tack så mycket, ja. Ja. Det är... Jag kommer vintern. Ja, faktiskt. Ja. Det snöar friskt. Mm. Jag får ta mig jättemånga för att fortsätta här sen. Från Lundapåg till... 5 grader regn och storm till vintern. Ja. Det tackar vi för. För det är ju faktiskt du som har fört hit den. Ja, lite kväll ska man ha då. Direkt från Lund. Ja, nej. Nu ska vi få en tändsträckan. Sen ska vi köra, vad sa vi? 4x8 va? Ja. Mäktigt. Jag är ju vloggare åt Karl Olander. Imponerande, Olle. Vi skulle komma en till. Ja, det är mest. Ja. Det var inte bra. Det var långt. Ja. Det är bra då. Det är fan. Nej, det är inte. Vad körde ni då? 8 minuter, hur många? Jag körde 4x8 minuter. Ja. Jag vet inte vad de här körde med annat då. Ja, 4x8 plus backen, sa du. Det är min... Ja, sambo. Sambo, jag har. Det är rätt. Ja, det är rätt. Okej. Detsamma, tack för filmen. Ja, det var sjukt imponerande att han killen benskatade bryggen när vi kör tröskelintervall. Jag hade en bra fart med henne. Ja. Ja, men ändå så ska han hålla i. Han höll i hela vägen upp där också, vet du, så ja. Det är en bra kille. Ja, det är det. Är bra vi har, Olle. Imponerande. Vi ska gå. Ja, exakt. Är du bra på benskate, Viktor? Nej. Du är alltså en djup dålig människa då. Nej då, du är en jättebra kille, Viktor. Nu ska vi varva ner lite grann. Sen är det kneg. Ja, då var det söndag kväll här. Jag har varit på gymmet en sväng här också. Ja. Innan jag kom hem då. Och, men nu är det klart. Nu ska jag egentligen bara säga tack och gör för veckan här egentligen. Inte så mycket mer att säga. Jag hade lite svårt med känslan här i morse på intervallerna. Det kändes helt okej orkmässigt egentligen. Men lite jobbigt att hitta tekniken i snöyran. Det har kommit en del snö här under helgen och det väntas ännu mer i dagarna. Så det ser vi fram emot. Men ja, det finns ingen anledning att uppehålla sig här mer. Vi stänger igen veckan.
önskar er en god vecka och så ses vi igen veckan därpå. Eller ja, nästa vecka. Tja!